Ett svenskt talesätt lyder: skjut inte upp till morgondagen vad du kan göra idag. Men det här klippet handlar faktiskt om någonting du borde skjuta upp. Nu kanske du tänker heroin, men nej, det är det inte. Den psykiska ohälsan i arbetslivet, där bland annat stress ingår, ökade med 129% mellan 2011 och 2017. Och stressforskningen, som tidigare har identifierat faktorer som bidrar till vår stress, är nu mer inriktad på vad som händer om vi inte får återhämtning och att det leder till sjukdom. Vår kropp är byggd för att klara en variation mellan stress, återhämtning och stress, återhämtning. Den är inte byggd för att klara av hög nivå av stress under lång tid utan den här viktiga återhämtningen. Då startar en utmattningsprocess. Det gränslösa och flexibla arbetslivet har gjort att det är mycket upp till oss själva att sätta de gränser vi behöver. När är vi lediga? När är vi i arbete? Och när är det okej att inte göra nytta? Den digitala tekniken har gjort att det är möjligt att arbeta överallt och när som helst. Och det här gör att arbetsliv och privatliv flyter ihop. Det är ett tveeggat svärd. Den här flexibiliteten kan rädda livspusslet, men återhämtningen kan bli lidande. Förutom att den påverkar din återhämtning så är din digitala strategi också din kollegas eller medarbetares arbetsmiljö. Den underbara flexibiliteten som gör att du kan välja att jobba en stund på kvällen och kanske få iväg de där e-mailen som du inte hann under dagen, de innebär samtidigt att mottagaren som läser ditt mail varvar upp och förlorar i återhämtning eftersom jobbtankar går igång. Om du är ledare så kanske du nu tänker, ja fast jag har sagt till mina medarbetare att de inte behöver läsa mina mejl på kvällen. Och det är jättebra. Men det finns alltid de som läser det där mejlet ändå. Och så kanske tror att du uppskattar det. Så dagens tips handlar om att skjuta upp kvällens mejl till morgondagen genom att använda funktionen Delay Delivery i Outlook. Följ de här stegen. Först skapar du ditt mejl, sen klickar du på fliken Options och under Options långt till höger så finns Delay Delivery. Och där kan du välja både datum och tid när du vill att mejlet ska gå iväg. Så välj morgondagens datum klockan 7:30 exempelvis. Tada! Nu har du bidragit till någon annans återhämtning. Well done!